Alfons och Milla bygger och fixar. Det ska bli stjärnornas krig, fast på riddartiden. Tomkartonger täcker de med filtar och tyger som blir mark och kullar. I ena kullen göms ett vapenlager. Och pärlor och diamanter ska ner i skrinet som blir skattkista. En blå lampa ska lysa som månsken. Och ett tomteblås på snöre ska spraka under kriget sen. Nu ritar de kartor över vägen till prinsessan och skattkistan. Och så en extra falsk karta som ska sticka fram och lura fienden till fel väg. Haha, det här blir spännande. Ja, det här det är en anspråkslös bagatell. Det är bara en glimt från en vardagssituation. Det här handlar om orättvisor. Det har nog många barn väl bekanta minnen av. Men den här härliga leken som de har planerat så noggrant, den slutar med knak och brak och alla blir osams med alla och det blir en vild jakt hemma i lägenheten. Och det slutar ju med att faktiskt pappa står inte ut och höra allt buller och brak och allt skrik och skrän. Så Alfons och Milla får bli kallade in i ett enrum. Och vad som sen händer i det enrummet, det får man veta. Ja, och den här gången får man också veta hur gammal pappa Åberg är.